Jag är MoBioGamer, registrerad nörd inom spel och animation. Jag är också en del av svenska dubbningscommunityn. Super Mario Bros. Super Show är ett animerat program som hade premiär 1989. Programmet inleddes och avslutades med live action-segment som handlade om Marios och Luigi spelade av Lou Albano och Danny Wells rörmokeri i Brooklyn. Fredagar visades också ett avslut av Legenden av Zelda istället för Fuskgubben. Handlingen är att Mario-bröderna, prinsessan och Toad försöker stoppa Kung Koopa i olika världar de befinner sig. Karaktärer är ikoniska Super Mario spelade av Steve Kratz, som redan har visat sin stora kärlek för pasta och ravioli. Luigi spelade av Johan Hedenberg som är rätt rädd av sig. Prinsessan Flugson spelade av Louise Räder som faktiskt är aktiv hos oss tillbaks till en annan hjältinna. Han hade blivit väldigt repetitiv och han har lagt sig ut på att rädda henne hela tiden. Toad spelad av Hasse Jonsson. Som kan ta av sig huvudet. Nintendo har berättat att svampen är deras huvud och inte en hatt. Detta har lett till många spekulationer. Kung Koopa spelad av Gunnar Ernblad som är en fruktansvärd ond antagonist. Han gifte sig också med prinsessan i ett avsnitt som visade 28 år innan Super Mario Odyssey. Mouser, Kung Koopas assistent spelad av Peter Sjöqvist som snackar med tysk brytning. De flesta avsnitt är parodier på filmer och berättelser gjorda på ett riktigt bra sätt. Det är också förvånansvärt att karaktärernas personlighet är riktigt nära de i spelen. Dubbningen för tv är helt underbar. Västdubben är en av Sveriges sämsta dubbningar. Den medverkar en okänd serie som jag snart blir galen på! Titta! En eldblomma! Nej, den är magisk. Får du tag i den kan du bli Super Mario och få eldkraft som kan förstöra Kung Kruts hejdukar. Sluta! Den är magisk! Om du kan nå den så blir du en Super Mario och får en speciell eldkraft som kan förgöra Kung Koopas onda hantlängare. Anledningen till att Kung Koopa är grön är för att han är både baserad på Bowser och Wart. Programmet är mest baserat på andra spelet. Super Mario Bros. Super Show är ett underbart program som visar en tidig tid i Mario-serien. Älskar det så mycket! Vad ska vi göra? Nu ska vi spela lite mer Super Mario Bros. 2. Nu ska jag visa er mer värld 2 här. Som är värld 2. Då har vi en pidget. Som jag har på mig. Då ska vi göra så här och vi ska ta en smatta. Pang in i bison. Så ska jag dodga dem. Så. Ner. Så in i dörr. Då har vi svampen. Vi går inte att få tag på en annan. Nu ska vi gå ner. Oj, vad en vana. Oj, nej, nej. Tweeter, vad gör du? Oj, här är någon jag har pratat med. Fan då. Se, men jag tycker att jag kommer nu. Nu kommer du att få efter mig. Du kan inte döda de här fienderna. Enda sättet för dem att försvinna. Det är när du antingen låser upp en dörr eller släpper nyckeln. Sniffer kan ta bort. Ska vi bomba upp det blockat. Så. Så. Här finns det två bomber så här. Placera här. Här får vår andra svamp. Så färdiga nu kommer jag. Nu är det en som kan hoppa upp och göra superjump. Sådär. Nu har jag kommit till den andra Burnpost-nästet. Oj, missa ägg. Värd 1, level 2. Okej, jag fick ingen bonus för det där, men ja. Ja,
Och innan vi avslutar videosen tänker jag att vi kan ta en titt på hur detta program har påverkat Mario-serien. Ja, det var populärt nog för att få en uppföljare som jag kommer reviewa inom några dagar. Och detta hände tydligen mellan de två programmen. Det var att jag och Kung Koopa blev murad bakom 1000 block. Eller tegelstenare, block. Tills han jag kom ut därifrån med sina Koopalings. Alltså det händer aldrig i Super Show, men de säger det i intro till OSM3. Så ja, det finns inget direkt spel baserat på Super Mario Bros. Super Show. Ja, det här med rörmokare, det har ju följt med. Det är också i nya Mario-filmen. Ser de rörmokare. Men ja, jag har nog inte så, ja. Så man kan säga att Super Mario Bros. Super Show har haft en positiv påverkan på Mario-serien. Ja, detta har jag inte berättat, men jag hittade Super Mario Bros. Super Show för typ nästan 10 år sedan på min gamla Sony-telefon. Nej, den har jag inte visat. Nej, det har jag inte. Men alltså, jag satt och såg det på den telefonen med sådana där hörlurar som man pluggar in i öronen så här. Små hörlurar. Jag hatar de där små hörlurarna. Det är som de hela tiden ramlar ur öronen. Så därför jag bara har stora hörlurar på mig. Men ja, det var en intressant fun fact som jag kan komma med nästan 10 år senare. Ja, och detta jag nämnde jag aldrig då, men Super Mario Bros. 2 var Mario-spelet, eller ja, NES-spelet som jag spelade mest under Corona 2020. Så bara en intressant fun fact, så vi ses i nästa video, eller nästa review. Hej då! Vi behöver inte några äckliga kockar, småkar!